Och när jag var yngre så hade jag hoppades väl att man skulle hitta någon formel eller någon teknik som skulle flösa en och så men nu har jag hajat, nu kan jag göra bara och så funkar det. Men så är det ju inte, många metoder och tekniker är väl också för att sätta igång en så att man börjar göra någonting. Det är också en grej, alla har ju, det finns ju inte någon metod som funkar för alla. Nej. Och det finns liksom, det finns inte en metod som funkar för mig som jag bara kan köra efter. För då hade man ju varit lugn och varit bra i allting. Och liksom, men så är det liksom inte. En grej som var en av de första då blev till ett ganska negativt minne. För att regissören ville att jag skulle göra något som inte kändes bekvämt för mig. Och då var jag så pass grön. Jag visste liksom inte om jag kunde säga nej till det eller inte. Och det tog ganska lång tid innan jag vågade överhuvudtaget avslöja att jag var obekväm med situationen. Men det är svårt med den. Man är i en beroendeställning och det är inte bra att vara överhuvudtaget någon gång i livet. Det var en scen i Play då, där vi käkar pizza. Och Ruben jobbar ju på det sättet att det är liksom, det är en bild och det är väldigt många tagningar. Vi skådespelare, jag tror minst så käkade vi 11 pizzor. Och det var ju såna här stora, självklart kebabpizzor. Alltså verkligen så här familjepizzor. Jag kommer ihåg att Ruben var så noga med det här att vi skulle trycka i oss. Nu, det här är liksom, det här är, ja, men det här är redan vinstmat. Ni har vunnit liksom. Jag käkade inte pizza på flera månader efter det, alltså. De minnena jag har, om man säger så, det är väl liksom det där hur viktigt det är liksom när att liksom ett team, hur mycket högre kvaliteten kan bli på en produktion och en prestation från en skådespelare när man arbetar ihop med folk som verkligen fungerar tillsammans och är, ja, att folk är vänliga mot varandra liksom och respekterar varandra, vare sig man är väldigt, väldigt säker på sig själv eller om man är lite nervös och skakig eller vad som helst. Liksom, att man får ta sin tid liksom, och att man bara leker med saker och ting och har väldigt, väldigt kul. För när man har jävligt, jävligt kul, då blir det jättebra, det syns. Liksom, ja, det syns. Och då blir det bra. Film är så komplext, som vi sa, att det är, jag kan verkligen älska att jobba med film och nästa stund så hatar jag det. Men det är inte ofta man får höra om folk som bara, det är för jävligt. Det var jättejobbigt att filma idag. Det känns som att ingen vågar säga det, att det kan vara skit att hålla på med någonting som ska vara så glamoröst egentligen. Sen är det jätteroligt också. Men när det, alltså, är det kul på film, då är det verkligen helt underbart. Det är en sån befriande känsla att när man känner att det är någonting som har fattats, alltså i ens liv, att det är någonting som man saknar och så läggs den pusselbiten på plats. Har du känt det flera gånger? Ja, de flesta filmer jag har gjort så har jag känt så att det är det här jag ska hålla på med. Hur kändes det att sitta där i Guldbagge-nomineringen? Det kändes väldigt konstigt. Det kändes som att jag spelade en roll. När de ropade ut att det var Gitta Norby som hade vunnit så tog jag Magda i handen och liksom, yes! Och tyvärr fick de med det i bild. Men det var den lilla bilden. Så man ser bara mig så här. Fan. Alla skådespelare bara, det var bra att du inte vann. Du vet, då får man inga roller sen. Hur gammal var du? Jag var 17. Jag hade nog fyllt 18. Och få träffa. Men att någon kommer fram efteråt och säger att det här är det bästa jag har sett. Och ni förstår mig precis. Och då kommer jag ihåg att det satt någon i publiken som var liksom, som det kändes som att det var henne jag gestaltade. Just det. Och det var väldigt stort att få spela för henne. Det som jag minns ifrån den när jag står på scen, det är bara liksom bandet mellan mig och henne. Så det är nog när någon i publiken känner att de blir bekräftade i Det de är. Sedda helt enkelt. Ja, precis. Blir sedda. Det tycker jag är häftigt. När den här kranen till slut kommer in i Joels rum så går kranen ner, kameran går ner och jag vänder upp och titta rakt in i kameran som vänder och åker tillbaka ut över hela studiobygget igen då. När vi filmar den här, det är en tagning som tog kanske, jag vet inte om det tog en kvart, så väljer Björn Runge att spela The Doors, This is the End. Och det var också, alltså det var en sån, så att man hade gåshud under hela tagningen och under varje tagning. Hur högt ska man prata så där? Är det liksom, ja, nej, men men man märker det när det är den här, när det var den här långsamma bilden. Vad har jag att jobba med egentligen? Jag har jobbat med en pall och jag har det här. Det är väldigt mycket att jobba med.